Han förknippas starkt med lag och ordning. Den socialdemokratiska inrikesministern Anders Ygeman har idag högsta ansvar för polis och rättsväsende. Men själv vägrade han att göra rätt för sig i en hyrestvist. Det bidrog till att tre hantverkares företag gick i konkurs och ekonomiskt blev deras liv en katastrof. Ni litade på Anders Ygeman? Ja, det är klart vi gjorde det. Men det gick vi ju på en jävla mina där. Ja, att han skaffade mig mycket problem och svåra situationer i 10 års tid som jag betalade bort gamla skulder som han har åstadkommit mig. Så jag hade önskat att jag kom lindrigare undan. De tre hantverkarna hade på 1990-talet satsat alla sina pengar i en villa i Huddinge utanför Stockholm. Huset hade de köpt via sin gemensamma byggfirma. Planen var att renovera huset, sälja det och göra vinst. Men i början på 90-talet kom lågkonjunkturen och räntorna sköt i höjden och villan blev svårsåld. De tre hantverkarna bestämde sig då för att hyra ut huset tills det ekonomiska läget blev bättre igen. Anders Ygeman svarade på hantverkarnas annons och skrev ett hyreskontrakt med hantverkaren Kauko Lindstedt. Då var Ygeman 21 år och engagerad i SSU. Idag är han en av regeringens populäraste ministrar och bland annat ansvarig för polisen, rättsväsendet och bekämpning av terrorism. Var det du som tecknade kontraktet med honom? Ja, det var jag. Men det dröjde inte länge förrän de första problemen kom. Grannarna ringde till oss och sa att det är något konstigt med huset. Då. Där bor ett kollektiv, då, verkar det vara. Då. Och så åkte vi ut och kollade och då var det ett kollektiv. Då. Som bodde där istället? Ja, alltså. Ja, istället för Anders Ygeman. Så när vi kom till huset så då var hela nedre våningen översvämmad. Allt var nedslitet. Kaukos ena kollega tycker fortfarande frågan är känslig och har valt att vara anonym. Och källan, det var bara elände där nere. Och i rörmokerfirmen fick komma dit och rensa och riva. Vi fick ju renovera där nere. När man har skitvatten stående över kakelplattor i flera dagar, va? Det är klart att det fogar och allting blir ju förstörd. Va? Så det var ett stort arbete. Och vad gör ni då? Ni hittar huset i det skicket och ni får inte tag på Anders Ygeman. Vad gör ni då? Ja, vi jagade ju vidare så att säga. Vi var ju tvungna att ta tillbaka huset givetvis. Va? Men vi fick ju aldrig något direktkontakt med honom. Och ni fick inte in några hyrespengar heller? Nej, han vägrade betala hyra då. En del fick vi första månaden fick vi väl betalt, men jag kommer inte ihåg exakt. Men sen fick ni inga pengar mer? Nej, sen var det slut. När de inte fick betalt av Ygeman vände det sig till kronofogden. Men Ygeman gick till motangrepp och svarade fogden att han inte hade bott där under vissa perioder och att huset var misskött. Och det var därför som han inte betalade. Men det hade han aldrig berättat för ägarna. Och då kan jag unga förstå hur den kan vara misskött när det allt var topprenoverat. Hyresintäkterna, det skulle ju gå till våra hyresutgifter och sånt. Ifrån huset, va? Men allting rann ut i sanden, det blev ingenting. Det är bara värre och värre. Ja, det gjorde ju det då att vi fick ju dubbla renoveringskostnader, missa hyresintäkter och kunde inte sälja huset. Och hög ränteläge, så då gick vi i konkurs med byggnadsfirman. Och ni hade privat gått i borgen för detta också? Ja. Och hur mycket förlorade du på det här? 400 000. Men klarade du av den situationen då? Ja, det tog ju nästan 10 år att betala bort skulderna. Men hur gick det för dina kollegor? Det gick sämre för dem därför. Det ränteläge som var då. Öka deras skuld till flera miljoner då ganska hastigt. Då. Och idag är skulden över 1 miljon kronor. Ja, det gör jag. 1,5. Jag lever på existensminimum. Deras kollega, snickaren Börje Nyman, fick också en stor skuld efter Ygemans hyrestid av huset. 2011 dog Börje en trafikolycka. Då hade hans skuld vuxit till 1,3 miljoner kronor. Han hade inga tillgångar. När Anders Ygeman inte betalade villahyran var det inget undantag. Under åren 1987 till och med 1994 och var ordförande för SSU i Stockholm förekom han ett 30-tal gånger i kronofogdens register. Ärendena gällde då parkeringsböter, skulder till Trafikförsäkringsföreningen och till Centrala studiestödsnämnden, CSN.
och vid några tillfällen fick kronofogden göra utmätningar då Ygeman inte betalade. Jag hade en period där jag var, gick mellan arbetslös och ströjobb. Jag hade en dålig ekonomi och det ledde till att jag fick skulder som jag hade svårt att betala. De tre hantverkarna stämde Ygeman för tre uteblivna månadshyror. Men Anders Ygeman kom inte till förhandlingen i Stockholms tingsrätt. Det blev en så kallad träskodom där rätten beslutade att Ygeman skulle betala 27 000 kronor. Men Ygeman valde att förhandla med konkursförvaltaren och betalade endast 6 000. Nej, jag tycker ju egentligen att jag kommer alldeles för hårt undan eftersom jag har hyrt ett hus som har haft allvarliga brister. Så jag hade önskat att jag kom lindrigare undan. Men jag får ju leva med det beslut som har fattats. Vi hade ju synpunkter på att avloppet inte fungerade i huset. Men om ni upptäcker att det då blir ett läckage, kontaktar man inte då hyresvärden? Jo, och när de inte åtgärdar det så låter vi bli att betala hyran för att de ska åtgärda det. Det händer inte, vi flyttar därifrån, vi har en tvist om hyran. Nej, det har jag aldrig hört. Det är ju så viktig grej det. Och vad hade du gjort då? Rensa avloppet. Det är ju så enkelt. Den största förlusten, som också ledde till konkursen, var att det aldrig fick någon ersättning för de skador på huset som uppstod under Ygemans hyrestid. Så vitt jag vet har de aldrig framfört det som de nu för fram 25 år efteråt. Och det hade ju i så fall kunnat prövas. Men Kauko Lindstedt säger att det aldrig fick ta på Ygeman efter att han hade flyttat. Och att starta en ny juridisk process var inte ekonomiskt möjligt. Att vi hade inte råd att dra någon process igång. Ni hade inte det? Nej. Det finns inga rimliga chanser till det. Jag hoppas naturligtvis att de ska kunna lämna en händelse som hände för 25 år sedan bakom sig. Men du har betalt din skuld? Ja, varenda en krona. Men han smiter.